destination will be Trauma Central Station. And I get some information here that it's open burning prohibition order that applies, and that means you're not allowed to light fires or barbecue in the forest or in public areas. That ban also applies to disposable grills and prepared fireplaces and barbecue sites on public land, such as beaches, campsites and parks. Keep in mind, it's always you who are responsible for the security and som sitter i vagn nummer 6 lämpligen gå till vagn nummer 7 och ni som sitter i vagn nummer 5 att ni tar toaletterna i vagn nummer 4. Det blir de närmsta toaletterna för er som sitter i vagn nummer 6. Jag som kommer vara i serviceledare upp mot Linköping, mitt namn är Lena. Tillsammans med kollegorna på tåget så ska vi göra vårt bästa för att ni ska få en bra resa. Har ni några frågor så kontakta någon av oss som jobbar ute i vagnarna. Good day and welcome to SNS Cockpit Service number 2534 bound for Stockholm. Det är jättekonstigt att bära den här. Vad är det?
Ja, best wel. Mijn ballen vallen ook mee.